Som familjens advokat är jag mycket stolt över att viga detta älskande par. Ja, jättefint. Och så lite tätare. Välkomna till Himlabacken. Ja, det kanske inte jag ska säga. Herregud, det är ju ditt barndomshem. Det var hans barndomshem tills Måns ärvde det. Grattis, snabbt jobbat. Om du bryter in i Måns kassaskåp ikväll så ska du och jag mysa hela natten. Är det tummis på det? Mm. Det fanns inte ett öre i kassaskåpet.